Jag kan inte tänka mig något annat jobb, för att det är omväxlande och kul, även fast man tror att man sitter och jobbar i åratal för att göra en film. Men det händer alltid massa kul, så att jag trivs jättebra med det jobbet. Alltså. Så jag har alltid varit road av film. Och när jag var liten så hade jag en kamera, och så flyttade jag små pappersgubbar under och tyckte det var jättekul när det rördes och sådär. Så att alltså det som man alltid varit road av, det både film och animerad film, och så har det blivit mer och mer, och så har man fått hjälpa till i olika projekt för, och sen så ja, och så blev det så att man hamnar i det här yrket alltså. Så det är ingen direkt utbildning. Jag har gått Konstfack en gång i tiden, men det är ingen direkt animationsutbildning jag har gått alltså så. Johan Hagelbäck är en svensk konstnär, barnboksförfattare och animatör. Han har skapat den animerade figuren Charles Nonsens, som först mötte en publik i tv-programmet Druvan 1988. Hagelbäck medverkade också med grafik och animerade kortfilmer. Johan Hagelbäck är troligtvis främst känd för sin filmjölksanimationer i barnprogrammet Hagelbäcks matrast. Men hur fick han den? Alltså man tänker ju film hela tiden, hela dagarna nästan. När man jobbar med det så liksom film. Så när jag satt åt frukost så hade jag liksom sylt i sådär. Så rörde jag med skeden så jag tyckte det blev jättevackert. Alltså det hände någonting, va? Så började jag prova med olika blåbärssylt och sådär. Och så började jag sakta jobba med det där. Sen hade jag ju tuschfärger som jag, och karamellfärger och sådana saker som jag hade till att måla med. Och då började jag prova med det där. Och så kom jag på att det gick ju att göra film av det där. Och flytta det där lite grann. Och så ta nya bilder och flytta och ta nya bilder. Så att då gjorde jag den här, en serie som handlar om att det heter mat. Alltså en matrast heter det, va? Det häller upp finmjölk och har i färg och rör och sådär. Så att det, ja, det bara blev så. Det var kul. Förut alltså, hade man ju en jättestor animationskamera som fotade stillbilder. Då tog man på 35 mm film. Och den kunde åka upp och ner, och man vevade på vevar så att bilderna åkte sakta fram och sådär, va. Så hade man klippbord, så man hade riktig fysisk film att hålla i, var, och klippte man och la ljud och sådär, va. Nu sitter man bara i en dator alltså, så det har ändrats väldigt mycket på det sättet alltså. Och sen är det, alltså det är inte svårt att göra, man kan ju göra vad man vill egentligen alltså, det går att få fram vilka effekter som helst alltså, så det är inte effekterna eller som blir det viktiga, utan det blir storyn eller berättelsen som blir det viktiga på något sätt. Alltså, så att, ja. Vissa filmer har fått priser och sådär, och det är ju kul och det blir man ju lite stolt över. Och, så där. Och vissa har man gjort, och så har folk pratat om att de såg det där igår på tv och sånt där, och de tyckte det var jättekul. Ja, men man är lite stolt. Hagelbäck är utbildad vid Konstfack, där han även undervisade i 3 år. Han gjorde introfilmen till Göteborgs filmfestival 2004. Hagelbäck blev Guldbaggen nominerad för bäst kortfilm med Carl Sundlöv och Livets hörnspel 2001. Han har även gjort rösten till rektorn och magistern i tv-serien Jag visst har barnen rätt, som handlar om barnens rättigheter. Men vad håller han på med just nu? Ja, nu håller jag på, alltså det har fortsatt med mat. Jag vet inte varför, men jag har blivit fascinerad av att animera med mat. Så nu håller jag på med små köttbullar som springer omkring för det är för Filminstitutet och för SVT att göra små köttbullefilmer. Det är små köttbullar som är ute på olika äventyr. Så det är lite kul tycker jag.